Ja, hej hej och välkommen till ett nytt avsnitt av The Hunter här på vår kanal. Hej på dig, Chris Fippit. Hej på dig, Figgen Fis. Förlåt, hej. Moget, hörru. Nej, jag vet inte vad som tog. Jättemoget. Jag spenderade ju många timmar om dagen här med mitt barn och han är också väldigt mogen. Så att det... Du talar till ditt barn som du talar med mig, eller? Ja, jag skulle nog säga att jag talar vuxnare med honom. Det är bara för du är bajskotte. Oj, ja lite så. Du. Vi är tillbaka på Australien i alla fall. På Australien alltså. Ja, jag tänkte kolla, vem kan få störst krokodil på en 20 minuter? Vad tror du om det? Tyngst snackar vi om, eller? Ja, tyngst faktiskt. Oh, tyngst krokodil vinner. Ja, bara för att den är lång behöver den inte vara... tung. Tyngst. Exakt. Eller tvärtom. Bara för att man är kort behöver man inte vara lätt. Eller vad säger du? Eller lång. Eller kort eller tjock. Eller tung. Jag vet inte vad du pratar om nu, Tobianus. Ja, jag var rolig. Ja, okej. Okay. Ja, det var kul. Ja, lämna en kommentar om ni fattar vad jag menar. Hur som helst. Du har ju fått en diamond-krokodil, va? Det har inte du gjort. Nej, det har inte jag. Jag har fått en albinokrokodil som inte har sparat. Ja, jag vet inte riktigt om det avsnittet har kommit ut än, men jag har fått en krokodil. Ja, du har ju fått en melanistisk krokodil också. Ja, det har jag faktiskt. Nej, det har jag inte fått. Jag har fått en... Nej, pyball var det. Languistic tänkte jag säga, men lucistic. Lucuristic. Vad fan heter det då? Leuistic, kanske. Jag vet inte hur det uttalas faktiskt. Leucistic. Inte ofta det... Det är så för mig. Men ibland så är det till och med så. Leucistic. Tjalalala. Leucistic. What the fuck? De här har ju... De här har ju buggats fast. Vad tycker du om salta pinna? Nej, det är inte faktiskt inget. Det var den kopplingen jag gjorde när jag hörde stick. Och sen att vi ska jaga saltvattenskrokodil. Ja. Ah, AK salta. Det här är något som har... Har du bugat? Ja. Ja. Men... Den här batängen är ju väldigt... Batäng låter lite som en maträtt. Ja. Åh, det skulle vara gott med lite batäng med extra vitlök. Ja. Jag tänker att det är koriander och chili i batäng också. Ja, vitlök tänker jag. Mm. Rent spontant. Fan, vad många kossor det här. Ja. De får vi inte ta nu, eller? De får du väl ta om du vill. Ger mig bara mer tid att hitta saltvattenskrokodil. Krokodil. Det är en potentiell diamond, tror jag. Om man har jävla flyt. Vilket man aldrig har. Lugna sig nu. Lugna sig nu, Chris Vippit. Det är såklart det är flyt, grabbe. Lugna ner dig. Kan jag snälla få... Fuck. På sommaren är extra mycket flyt för jag svettas så jävligt. Oj. Nu hoppade jag där. Det var inte meningen. Nu blev vi på hoppet. Tänker du kanske, det här är ju dumt att hålla på och leta efter sådana här mitt i avsnittet, men nu blev du sugen. Ser jag en femma här så ja, det är det bara femma på dem? Som diamond? Ja. Tror det. Hmm. I think so. Zink sås. Här har vi en liten räv som flyar. Åh jävlar. Är du nära eller varför låter du så nära? Vi är här nära, Grisupit. Är inte du? Ah, jag är på du, sånt då? Jävla bra humör idag. Varför det? Därför jag har fått äta för första gången på 3 månader. Det har du gjort, ja. Ja. Fan vad gött ändå. Kan man knappt tro när man ser mig att jag inte äter så. Oj, oj, oj. Jag äter som en krokodil. Okej. Okay. En gång var tionde vecka. Ja, något sånt. Jag vet inte hur ofta de äter faktiskt. Nej, de äter väl när de får chansen, tänker jag. Det var en hard killgissning där. Ja. Nej, men du. Det där är så jävla onödigt, du vet. Oh. Oh. Aggressiv. Men kom då istället. Kom där, sa Tede, kom där. Oj, det hördes. Ja, men alltså de håller på att jävlas här så jag är tvungen att... Åh nej, jag sköt av nosen tror jag.
Åh nej. Vad dumt. Vad dumt. Fan, det där var nog en dålig träff. Okej, okay, skitsamma. Very well then. Ska vi se, då börjar vi räkna kilo här då. Komsi, komsi. Får se vad du blev. Kan inte de andra två också flyta upp? Det hade varit mysigt. Något... Här kommer du en jävel. Två stycken. Ett. Skott. 680 kilo. Ja, det var ju riktigt rava. Ja, jag skjuter dig två gånger dåligt. Fan då. Ja, jag siktar lite på nackskott här. Det ska jag kanske inte hålla på med. Det är bra när man träffar. Det är inte så bra när man inte träffar. Jag har skjutit tre skott på en. Det är inte bra. Nej. Så var den som flydde under ytan. Under ytan. Det finns stora och små. Under ytan. Där kan man inte gå. Där. Nu är de arga. Warning call. Men du verkar inte... Jag drog ett halsskott på dig. Det var dumt. Ah. Jag vill ju försöka träffa liksom nacken ändå. Ja. Där var en one shot bra i The Hunter. One kill. Där tror jag var så här, jag snek hans ryggfener. Ja. Jag börjar då med 710 kilo. Den är inte godkänd dock. Vadå inte godkänd? Nej, men jag sköt sönder den. Det har vi aldrig... Figen, du kan inte hitta på massa andra saker. Nej, jag sa att jag var dålig så här bara. Jo, men den är ju godkänd ändå, för du har ju dödat den och du plockat upp den och du har en vikt på den. Ja. Så för våran tävlings skull är den ju godkänd. Ja. 110 då. 210 kilo. Bra där. Du leder. Vad var din podd då? 691. Nu. Det var lite bättre i poäng då. För du skjuter den rätt. Pua. Ja, den var faktiskt en nacke. Ett stycke nackskott på den äken. Ja. Ska vi se, kan du flytta in här utan att ta hela året på det och flytta? Ja, det tar ju lite tid för dem ibland. Ja, alltså extremt lång tid kan jag tycka. Fan, de två som jag sköt på, de dog alltså inte. Är det det du säger? Är det det du säger? Ja. 690. Jag var ju, körde för några dagar sedan och... 805 kilo. Gött. Ja, vad kör du? Jag körde ju det här för ett par veckor sedan och hade med mig hunden. Håll på att få panik. Mm. Det lät som det kom krokodiler hela tiden när han sprang bakom mig. Jävla hund alltså. Jävla hund fan. Jävla hund fan. Du är en very easy. En trea. Här har vi nog krokofanter. Komsi, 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 komsi hem till mig. Det är sån där godis. Ja, det är sån där lång pinne typ. Som är... Ja, men det är inte sån lång pinne med choklad, skum... Heter inte någon typ chokofant? Du, en chokofant. Eller med chok? Chokofant. Oh. Nej, men är det sån gul pinne med lakrits i mitten? Nej. Nej, vänta. Det är bara en gul pinne med lakrits i mitten. Det är väl fan. En form av häx... Inte häxfrål, men pingvinstång. Du är en häxa. Nu får vi googla. Krokofant, vad fan är min telefon? Oj, nu hoppar jag igen. Kroko... Krokofan. Krokofant, här. En krokofant är... Jo... Är en godisbit tillverkas av KTM sedan 1970. Den är cigarrformad och gelatinbaserad skumgodis med överdragen av mörk choklad och karamellströssel. Jag ser det, ja. Man kan ju sina krokofanter så här. Jävlar, man är ju godiskungen. Ja. Det är för att du är så söt. Nej, nu lugnar vi ner oss lite.
Vad sa jag? 810? 805? Vad fan sa jag? Du ser fet ut. Ja. Nej, det är sommaren, vet du. Ja. Sommar. Sommar och sol. Havet och vinden och dofta du är död. Sommar. Oh my god! Här drar man två härliga nackskott på raken. Är man King Kong eller är man flingflång? Säger då det. Jag är duktig. Du är så duktig du, Chris Hippie. Klapp på huvudet och så. Klapp och klapp och klapp och klapp på huvudet. Nej, och så. Detta är inte en klappa whippit. Klappa whippit. Vad är det då? Gud vad det var många. Inga före alls faktiskt. Här får du klappa whippit gratis. Dark brown. Visste du det att 730 kilo, att light brown är rare? På nej, det visste jag faktiskt inte. Så håll koll på det. Det ska vi försöka. Okej, okay, ska vi se. 605 kilo. Det är lät du som Veyron gjort. Okej okay, där, Bosse. Okay. Då kör vi. Ska vi se. Där levlar jag upp, fan av mig. Ja, duktig du. Snart level 60. Igen. Igen och igen och igen. Dålig träff, ladda om snabbt. Dålig träff, ladda om snabbt. Dålig träff, ladda om snabbt. Fan, vad dåligt. Undrar om man kan skjuta ner i vattnet och träffa dem. Nej, man kan inte det. Nej, då skiter vi det. De måste typ vara över ytan för att du ska kunna... Över ytan. Mm. Eller att man kan spotta dem kanske. Ja, exakt. Jaha! Det var någon stor tung rackare. Nu ska vi se hur ser vi det här nu då. Codex, Hunting Log, Latest Harvest. Det blir väl på trophy ratingen då som vi får gå efter. På kilon? Ja. Och du har väl för fan läst av dina kilon? Jo, men det ska man komma ihåg också. Ja, 710 sa du. Ja, 750 trophy rating är min högsta. Trophy rating? Du lär ligga högre ändå på det sättet. Mycket möglig. Jag är ute och jagar krokofanter. De ligger här och smälter i solen. Men det är inte lördag, Whippy. Du får bara äta godis på lördagar. Nu lugnar du ner dig, morami. Morami! Vi ser här om man kan kolla, googla. När vad heter kolla, godis på norska? Gotteri. Gotteri, gotteri, gotteri. Gotteri. Ska vi se, 773 guld. Tackar. Snyggt. 900 kilo. Ja, det var en riktigt fin nackträff faktiskt. Ett skott. Oh my god. Det ska vi... Försiktigt nu, Vipit. Hade fortfarande varit nice, jag tycka, om man kan dra två stycken genom dem liksom. Ja. Yeah. Penetration. Penetration. Men jag tror också på riktigt faktiskt att kulan hade haft för lite energi när den träffar nästa, så att det inte gjort någon nytta ändå. Mycket möjligt. Men här ska inte jag komma med scientific stuff. It's a game. Ja. Jag såg nämligen slow-mo guys sköt sån här ballistic gel med en elefant bussa. Ah. När man körde penetrerande kula så gick den igenom, vad kan det ha varit, 2 meter. Men den stannade till och med där och då sköts det på nära håll. Ja. Så då kan jag tänka mig att det inte funkar på en krokodil med de här bussarna vi har. Nej, det är nog mycket möjligt. Jag tror jag går och vinner med den här krokodilen faktiskt. Ja, du vinner en krokodil. Grattis, Whippet! Du har vunnit en krokodil. Har ni pokar hemma? Alltså, hade jag vunnit en krokofant ändå så hade jag varit nöjd. Nu såg jag inte hur mycket den här vägde med. Det är nu jag ser en Great One Red Deer. Ja, yeah, this där is... Då hade jag varit nöjd ändå så att säga. Guld 900 kilo mythical. Nice. 920 kilo faktiskt.
Fan, vad tur du har nu, Dada. Ja, den var fin. Skall icke lyve. Här hittar en trivial upp till 368 kilo. Oj, oj, oj. Mm, det hade jag här bort också faktiskt. Nu är vi upp till 800. Vart tog den vägen? Åh, det där blev bra träff. Du dog nästan på direkten. Dra dem i nacken, vet du. Så har de här ja, nu flöt. Man ska ju egentligen dra dem i hjärna ju. Mellan ögonen. Så. Får man behålla skåren då verkligen? Ja. Wow! Det var någon som försökte fläska te mig i vattnet. Very hard. Very hard. En stabil 20 eller 6. 607 är det very hard båda två. Fan, köpte inte jag sån här ammo. Kula. Ja, tur att vi har andra saker. Vadå? Nu kommer de en massa attackera mig här. Medium drott. Ananas och attackerar, det här var det sjukaste. En attackerande ananas. Nej, ananas. Alltså i stor grupp. Vi kanske skulle ha en sån här tävling fast på kängurun nästa gång. Nej, det skulle du kunna ha. Jag vet inte jag riktigt vart. Vad du, 728, det var min största då. 728. Ja, 920 plus har jag än så länge. 920. Känns bra. Kom då, simma hit då, din gamla dinosaurie. Visste du att de inte är dinosaurier de här? Jag fick en guldis i alla fall. 876, så vi närmar oss dig. Varför attackerar du mig, du vet? Du är söt. Kom inte hit. Du har tagit krokodilets krokofanter. Manen. Så, nu räcker det. Hej då. 163 kilo. Wow! Det var en female, I guess. Ja, sjukt score på den dock. Ja, 700. Men du måste ha träffat jävligt bra då. Ja, rätt i nocka. På 2 meters avstånd. Oj, ja men då. Det var nästan dead on arrival så att säga. Jajamän. It was deaded. It was 3 minuter kvar då. Jag springer som fan nu. Springer som fan. Nej, men man brukar ju säga det så här att krokodiler är typ levande dinosaurier, men det är de ju inte, utan de innehåller är ju från familjen Krokodilaceae. Jag vet inte om man uttalar på latin. Krokodildalius. Ja. Det låter som en blomma. Och det närmaste man kommer dinosaurier är ju fåglar. Ja visst, vet du. Födlor. Figgels mamma. Min mamma är väl ingen än. Tror det. Ja. Nej, jag tror de är typ lika. Samma lika. 63, morsan. Okej, okay, 67. Det var en jävla skillnad faktiskt. Varför mår du? Det var det väl inte, men okej. Okay. Det där med matte, vad var det? Vad hette titeln förra titeln på Minecraft, var det? Jag sa ju 4 år. Sen att du hörde dåligt. Du sa 5, sa du, Figgen. Ja. Kolla, ja men fan. Du sa ju 5. Och det är nu du bara klipper bort det och så lägger du in 4. Ja. Nej, det inte skulle väl jag. Oh, det skulle du. Jaha. Det. Jag får väl ta och bara acceptera defeat och inse att jag ska döda alla kängurus nästa. Defeatus. Ja. Ja, men kängurujakten kan väl du få vinna då. Jag vet fan inte ens vad kängurusarna finns, tror jag. Oh. Vad sa du? Det vet du. Du har ju varit där. Ja, jag är klar nu. IRL. Okej, sista chansen nu, Bosse. Alltså, den jävla female. Alltså, inget ont om females, men... Ja, de ger ju... De är inte... Det är, eller, det är inte konstigt, för att de ger inga upscores i detta spelet. Nej.
Men, och sen är det ju liksom så att om man skjuter dem så spånar det ju inte en ny mail heller liksom. Nej. Vad är du då? Du är en olivfärgad mail. Ja, ja. Ja, ja. Bättre lycka nästa gång, fikon. Jo, kära tittare, vad tyckte ni om detta då? Lämna gärna en kommentar och tryck gärna tummen upp. Så återkommer vi med mer Hunter här på kanalen. Och då, ja, då ska vi hoppa vidare. Tolas här!